112 dagar kvar till Vätternrundan och dags att komma in i garderoben. Varför dyka in i min garderob så här? Det finns faktiskt en orsak, även om den kanske är lite löst sammankopplad med Vätternrundan bara. Och kopplingen är ju att det här med att ha ont i rumpan inte bara kan härledas till cykling egentligen, utan det har lite med materialet att göra också. Och det är en kommentar från Johan Wigmo på en av de allra första filmerna egentligen, tror jag, som rörde just cykelbyxor. Och han hade cyklat Vätternrundan, köpt nya cykelbyxor och det hade gått kanon. Så jag tänkte jag skulle ta igenom er evolutionen av Johannes cykelbyxor hit fram till liksom crescendot, som jag inte tänker avslöja riktigt. Det här är faktiskt mina första cykelbyxor, believe it or not. Jag har cyklat Cykelvasan i de här. Helt otroligt att tänka sig just nu, med tanke på att resåren verkligen har sett sina bättre dagar på de här. Och den här blöjan, paddingen, också verkligen har sett sina bättre dagar. Jag tror faktiskt att vi kommer att kasta dem. Så har vi gjort det, och så är vi get it done with it. Och de var inte bra när jag cyklade sista Cykelvasan med dem ens en gång, tror jag. Så vi verkligen adjö med dem. Jag vet inte egentligen heller varför jag har behållit dem. Det är något så här, de kan vara bra att ha någon gång i när man ska träna, vilket de kan vara, men jag tror att vi lämnar dem där hem. Evolutionen efter de där cykelbyxorna var ju på något sätt att skaffa hängslebyxor i alla fall, för de där har inga hängslen, och är man utformad som jag så lämnar man helt enkelt glipade bak, så att säga, och då vill man gärna ha hängslebyxen. Det här är evolution 2, Diadora. De här har också gjort Cykelvasan, de här är ju väldigt bra. Börjar ändå se sina bättre dagar, det är de här jag har tränat i hittills egentligen. Och är det de här som jag har fått lite ont i stjärten av? För att uttrycka sig rätt fram. Det är ju tråkigt. De här kommer jag behålla ändå, tror jag. De är ju perfekta som extra träningsbyxor. Men de kommer inte få åka med på Vätternrundan. Nu har vi gått igenom lite utav min garderob. Det finns ju mer som ni såg här i garderoben. Men det är inte så mycket cykelgrejer, utan det är mer löp. Och så leder ju upp det här till crescendot att jag har köpt nya cykelbyxor. Det är ju egentligen dit jag vill komma med allt det här. Och det är ju en liten omständig väg att berätta det. Men ja, jag har köpt nya cykelbyxor. Och de har jag här. Och de har jag här. Det är en avsevärd skillnad i kvalitet, kan vi väl bara först konstatera, jämfört med alla andra byxor jag har. Och det här är ett par Craft. Jag är inte sponsrad av Craft eller någon av de andra för den delen heller. Men de här har fått bra recensioner. Det har deras top of the line rumpskydd. Vilket, om jag ska vara helt ärlig, var det enda jag gick på. Jag vill ha det absolut bästa rumpskyddet som finns på marknaden. Och därför ber jag de här. De var ganska stilrena. Lite reflexdetaljer är alltid bra, så man syns. Cyklat ett par pass i dem. De är fantastiskt sköna jämfört med allt annat. Vilket ju är inte så konstigt med tanke på att mina näst nyaste cykelbyxor ändå är från typ 2009 eller något sånt här. Så det borde ju ändå vara viss skillnad i liksom stoppningen. Jag ska återkomma med en utförligare recension när vi har gått ut och börjat cykla. So far so good. Finns det bättre cykelbyxor än det här? Det kanske det gör. Tipsa mig gärna om en kommentar, som sagt. Det är rumpskyddet vi är ute efter. Så har du ett par cykelbyxor som du känner att oh, det här takes care of all my rumpproblem, tipsa mig jättegärna. Kommer behöva ett par till, så är det bara. Jag tror det. Ja, men vi säger så. Gillar du det här? Vill se mer utav min rumpa, höll jag på att säga. Det kommer inte bli. Kläder eller vad det kan tänkas vara. Tipsa gärna mig i en kommentar. Ge gärna en tumme upp om du vill det. Och har du någon mer med rumpproblem som ska cykla Vätternrundan, så kan du ju tipsa om den här videon och de här byxorna. Jag lägger en länk, en affiliate-länk tänker jag att jag testar mig på i beskrivningen här. Så att om du klickar på den så får jag betalt. Tipsa gärna en kompis som ska cykla Vätternrundan om att det här kan vara en bra kanal att följa överlag också. Med det sagt vill jag alltså att du delar videon i sociala medier. Jag är också ruggigt nära 100 följare. Det vore lite kul. Och tryck in de där tre sista. Om du har någon som känner, ja, men vi tipsar gärna om den där medelåldersmannen som ska cykla Vätternrundan är rolig att titta på, så tipsar de gärna. Jag förstår att det kanske inte finns jättemånga som är sugna på dig, men har du någon så kan du tipsa. Ja. Jag spelar in en film, vad gör du, Marta? Okej. Okay.